Vi ska tävla Lego. Ninjago. Vad sa han innan här? Det är Ninjago som är ute och oroa oss. Det ser ut som att det ska vara två, men hej, hej, hej. Jag tänker att de har gjort något fel här nu. Skit i dem så länge nu. Vi saknar en bit, gubbas. Har ni tagit den, eller? Nej. Vad fan, vi kör typ då. Eller så om vi tar deras bit, eller de kommer så långt. Och det, sen börjar ju Björnes nå däck och... Nu är inte, jag vill inte vara sån där som går och gnäller på att man inte har utrustning i det, men det kändes lite... Sommarlov. Solen skiner, fåglarna kvittrar, grillen är tänd och vattnet blänker. Tyvärr måste man ju ta en paus från kalla ishallar under sommaren. Men jag saknar mina hockeykompisar, så därför har jag bjudit hit lite vänner. Under några härliga dagar på mitt landställe ska vi umgås, leka och tävla. Ja, och äta korvskott. Välkomna till Fimpens sommar. Grabbar, det är snart lunchdags, men vi ska hinna med en utmaning innan. Eller en till. Det är snöpligt 1-0 till er. Tufft läge för oss, men det här tror jag kan passa oss. Oh, hur går det här utan tänder då? Vad har vi då? Semla, dryck eller en klassisk korvbröd. Ja. Men jag snurrar. Får vi se. Mm. Semla. Dryck! Ja, ni fattar. Vi ska tävla. Vi ska dricka upp någonting. Snabbt. Och jag tror det var Fanta först. Fan vad gott. Eller är det på ena? Ja, eller någon sån här slush. Det känns som att det ligger något lurt här, va? Fyra olika läskar. Men vi kommer ta två glas var. Jag dricker. Sen dricker Jonte. Sen dricker jag. Sen dricker Jonte. Eller hur vi nu dricker. Alla de här 10 sugrör ska vara med. Bang. Shit. Då får man rabba. Och spika. Vad jävla påhitt. Det här var kul faktiskt. Jag har lagt under läppen, Björn. Hur fan har du grymt imponerad. Fimpen, det går inte bra för oss här. Det här är helt hemskt. Ja, Björn! Ja. Är det OK, eller? Ja. Yeah. Vad sugen man ska bara det här jävla trycket, alltså. Ja, men du är jävligt sugen på andra glas nu när man sitter här. Ja. Så min Fanta var inne 7 gånger i käften innan man fick upp det, alltså. Ja, Björn! Det går inte. Den andra var fri. Tuff. Nej! Häpp, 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 häpp! Jag ska bara... Låt de andra bara lufta. Ta det 2 till. Åh! Kom igen nu! Det måste jag ha målfoto på. Jag kom på ett smart sätt sen på slutet. Oj. Att jag körde... Madrid! Jag hittade någon sorts teknik här med 9 sugrör under läppen och så kunde jag blåsa ett. Ja, det var tufft. Du startade bra som sagt. Jag tog över. Tappade något i sista växlingen där. Ja, det kan, ha varit något jag överlämnade. Tappa pinnen eller något. Men vi kommer igen, va? Ja. Det finns inget mer att säga om den här jävla idiottävlingen. Shit. Ah, jag ser lite blodsprängd ut. Vad gör man inte för det? Minns det? Ja, fy fan. Det var så äckligt så att det... Oh. Så ungdomar dricker inte. Jag fick så mycket in. Så fick jag ut och in med den jävla glasen. Shit, det kommer att drömma mardrömmar den här skiten. Ja. Men det ska bli gott med lite lunch nu, va? Ja, jättegott. Det blir, vi funderar på dricklunch. Nej.
Fan, det är lättare steg neråt, märker man ju. Ja. När det är upp. Det gällde att vara stabil. Det var inget dåligt kryp in du hade här nere. Jag tror du skulle snacka om mina steg. Jävlar. Din själva mot då. Oj, oj, oj. Uppdukat. Här är uppdukat. Jag vill ju ha ett minne för alla gäster som är här. Det behöver inte känna någon press för de målningarna som... Det är inte fan Gog som har varit här. Nej, nej. Det är boostet. Tja, gubben. Jag är mitt i inspelning. Kan jag ringa upp dig sen? Tja, hej då. Hade bänktesterna kommit eller? Ja. 200. Sökte jobb på rördoktor. Han behövde en ny GM till landslag. Han är borta. Stek. Nej, men ni målar av oss. Och sen målar vi av er. 10 minuter. Var inte rädd med färgerna. Det blir lite som där sjöjungfrun i Köpenhamn. Ja. De ser proffsiga ut. Varenda färg är ute på paletten. Det har tagit 7 minuter att hälla upp bara färgerna. Så det... Det finns liksom ingen pris för konsten. Nej. Min färglära har brustit lite i det här med hudfärg. Men vi får se om vi blandar ihop det vita. Tonar ut det. Jag tycker vi får en ganska fin hudton. En sån här grej ska väl vara som när folk skriver. Det ska vara lustfyllt och det. Själv kände jag att det slog tillbaka så det blev den här där en författare har skrivkramp. Jag skulle säga en överstruken geting med hugg på en geting av fem. Vad tyckte du om min form på hans vackra ögon? Det ser lite ut som en rysk docka. Jag har faktiskt en sån. Ja, det finns en med lokomotiv, så jag är en av gubbarna. Så det blir mindre och mindre och mindre. Så finns det en med Tre Kronor också. Grande finale. Det kommer att avgöras här. Mitt i prick. Puffra, en basketkorg och en piltavla. Vi kör bara. Stanna, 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 stanna! Mitt i prick, en piltavla. Ja, reglerna. 5 pilar var. Här är poängen. Den röda kastar man sist. Dubbelpoäng. 5 varv irländsk julafton innan man får kasta. Vi har 20 sekunder på oss. Det tar en stund att snurra så det gäller att dra iväg dem. Vi kör varannat lag liksom och så lägger vi ihop det. Mm. Ja. Det är glasklart va? Ja. Björn drar igång. Vi startar på tuta. 1. 2. 3. 4. Ja. 5. Släpper. Wow. Bra. Bra. Björne. Röda. Röda. Nej, det är slut. Fan. Vi är schysst. Den här var i luften, Björn. Ja, det är hyggligt. 3 poäng där. 5. 8 där, ja. 3. 11. Plus 4. 15 pinnar. Det är ju bra. Utan den röda. Utan den röda. Det är sjukt bra. Jonte, då vi vet att det är bara att kasta iväg snabbt satan. 1. 2. 3. 4. En till. Där, bra! Oh. Bakom, nu kör direkt. Skiten är smurrig.
Mycket bra, mycket bra. Mycket bra, mycket bra. Här. Skatta! Fan, vad viktigt! Jävlar! Här är 8. Nej, 4. 16, när vi dubbel poäng. 19. 21. Jävligt ja, det är bra jobbat alltså. 21-15 står det nu. Det var lite fördel att inte börja. Vi märkte att man ska vara stressad. En. Oh. Jävlar! 2. 3. 4. 5. Jävla snabb han var då. Bra, Staffe! Nej! 4 var jag. Nej! Där! Oh, där. Snabba möda nu. Måste han ha en 10 eller? Oh! Fan, det där. Nej. 16 pinnar. Någonting hände. Vi går för vinst nu. Ja! En. Två. Tre. Vad fan är mindre och mindre? Kom igen, Pimpe. Nej, lugn och fin. Lugn och fin. Nej. Nu sätter han. Här måste jag bara sätta någonstans. Ja då! Jag hade hoppats att den till. Men är det här du står och gör på somrarna? Ja, precis. Det här är vi. Det här var skön. Det var en skön vinst. Jag är rätt nöjd med min kastning, men faller ju på snabba fötter som egentligen har genomsyrat hela min karriär. Jag tycker det är starkt. Det visar på mental styrka. Ligga under med 1-0 i matcher. Bäst av 3. Mm. Och så vända på steken. Ja. Tyvärr studsar ju 2-4 av. Åh, kom man ner dem? De tillsammans med att du har fått iväg den röda så tror jag resultatet sett annorlunda ut. Ja, med två pricksäkra. Ja. Skarpskyttar som du och jag mötte de där två. Vi har hängt några kaffe. De kan inte ens skjuta. De skjuter dig i face, för fan. Det var i alla fall skönt att avsluta sista avsnittet med en seger. Med en gammal kedjekamrat. Det var som gamla goda tiden. Ja, exakt. Man gick in och hämtade in några 3 poäng här. man var inte lika stel då. Gammal. Ska vi öppna upp våra, Jonte? Ja, jag tyckte det. Kör på. Oh, jävlar. Här är våran. Staffan här. Du hade grönt. Jag vet inte vad du hade på det. Man har alltid haft bra käst, Staffan. Och Björn, jag försökte få till Djurgårdsmössan. Den fick jag till bra. Ja, men sen tyvärr så gjorde jag att den hade fickor. Så glömde jag bort. Så gjorde jag magrutor det. Så då får det bli att du fick blod här. Du stoppade in händer i din egen, i din egen mage och bara... Du verkar inte så imponerad. Absolut. Alltså, jag skulle nog säga att tystnaden är mer att jag försöker ta in allt. Det var så mycket. Jag och Staffan hade väl 2 olika tekniker, kan man väl säga. Och om jag börjar prata för min, Fimpen med sin blåa mössa, vita T-tröja, går ju, syns, går väl inte riktigt genom kameran här då. Men härifrån ser man att det är... Man gör det. Det finns en tanke. Det låste sig, det var mer ångest än glädje. En väldigt abstrakt tolkning. Men det är ändå det som jag tycker höjer upp det här. Det är väl att det är mycket färg. Man kommer kunna känna på det här. Man kommer kunna känna på Christians tröja sen. Sen är väl det som egentligen mest naturtroget då. Det är väl havets olika skiftningar. Men sen kom jag inte mycket längre på den korta tid vi hade. Sen är ju då Staffan en annan teknik. Ja, ja. Jag... Jag mindes ju tillbaka lite där. Aftonbladet hade någon sån här lika som bär med Jonathan en gång i tiden. Och då var det Jonathan och så var det den här gamla tv-seriefiguren Alf. Luggen då? Ja, men precis. Det är mer för att om jag minns rätt så hade Alf en lugg. Och så vill jag fånga din lilla... Frippa. Precis. Egentligen så sitter den lite högre, har noterat. Men jag valde att fälla ut den och sätta en låg tofs på dig då. Jag tyckte det var 2 jäkligt snygga tavlor. Ja, vi tar ett litet byte, va? Jag hittar inte riktigt dig i bilden. Den har ju alltid varit lite... Ja, men han är lite kufig, va? Jag sa ju, det är... Han går in djupt i sig själv och hämtar den här. Och så en tupéad lugg. Ja, men det har ju du hade ju mycket för. Ja, exakt. Vad fan, Jonte har gjort ett bra jobb generellt. Men bröstvårtorna och naven är... lite feldimensionerande måste jag nog ändå säga om jag ska vara lite kritisk. Ja.
Sen har ju Fimpen varit otroligt snäll med min kroppsbyggnad. Han är ju kompis med en av mina yngre bröder och jag tror att han har tagit hans kroppsideal snarare än mitt lite lösare och ledigare. Två fina personporträtt med en ganska generös tolkning av den omgivande, ja, helt galet fantastiska naturen här. Tja boys! Tjena! Tja! Kör vi lite fläskkotletter på benen idag? Vi skulle gärna vilja utbringa en skål och tacka för en rent magisk dag. Så vi höjer våra glas. Vänta, ska du översätta först till ryska? Ska jag köra en liten rysk trudelutt här, låt säga. Men spasiba большое за сегодня. Jag är Björn. Tack så mycket för att jag var här idag. Проиграл, но соперника был лучше. Спасибо большое. На здоровье, ребят. На здоровье. Ja, nu börjar sommaren lida mot sitt slut. Det är alltid tråkigt. Men det är extra tråkigt i år. Nu när vi har haft de här roliga inspelningsdagarna. Det har varit grymt kul att träffa nya kompisar och även gamla poler som man har spelat med. Då känns det som att man är tillbaka i det året man spelade med dem. Att man sitter i omklädningsrummet igen och surrar. Så att, ja, det har varit grymt kul. Det står bara en sak, att avsluta den här serien genom att poppa bubbel på bryggan. Vi kanske ses nästa sommar. Det går. Det går nu. Nej! Sorry, den gick ändå.